Det blir tidigt. Jag lämnar, då brukar jag åka och träna och möta upp Salla där vid Liljeholmen. Du brukar jobba till ganska sent och det brukar vara jättemycket folk här i de olika rummen också. Så att en chilensk artist som var här en gång. Och han såg oss dammsuga och han tyckte det var, han bara, nej, ni ska inte dammsuga. Han bara, jag kan göra det. Mm. Han ville inte se oss städa. Frågade jag Köpe liksom, gör man musik egentligen? Mm. Och han visade lite så här från gamla skivor att så här, att man tar en gammal trumma och så loopar man den. Och lägger till andra liksom element från andra skivor. Så där att man lägger in en bas, slinga kanske. I början fick jag inte liksom röra grejerna för de var ganska dyra och jag var ganska ung och de litade inte på mig så mycket. Men sen smög jag in ändå liksom och lärde mig liksom, läste manualen och lärde mig allting och liksom började göra i smyg. Mm. När han var liten han brukade liksom förstöra våra leksaker som vi fick. Öppna dem för att se vad som fanns inne och tog motorerna från så här radiostyrda bilar och gjorde andra saker av. Ja, det var väl där han började göra sina grejer sen. Sen blev han ju duktig ganska snabbt. Mm. Jag och en klasskamrat var med i någon så här talangtävling där vi vann studiotid. Mm. Och där kunde vi göra riktiga beats. Och det var här i musikhuset. Nej, men det här var första replokalen vi hade här. När vi hamnade första. De ställde upp, det var så här discorummet här förut. Det fanns skivspelare och en DJ-mixer här. Alltså det fanns inte så mycket grej här då. Det fanns bara så här ett bord här och två högtalare. Sen fanns det skivspelare som de brukar sätta upp här och en DJ-mixer. Så att det var det vi hade liksom när vi repade. Det var ganska enkelt. Ja, så det var det. Det är egentligen, när man hyr en replokal ska man göra egna instrument som de har här. Vi hade ju inte det, så vi lånade grejerna som fanns här i musikhuset. Ja, men så småningom hamnade vi här. Vad kan det ha varit? 95? Ja, 95. 95 sen när vi skulle göra vår andra skiva, när vi höll på med andra skivan. Då hamnade vi lite längre bort här. De eget, då var de lite mer avancerade, ja. Vet du. Ja, det var det. För att ni gjorde egen tås här. Ni förstörde dörren. Ja, just det här. Och förstörde dörren här och la ett lås. Aha, gjorde de. Så därför vet vi att det här är deras. De är skyldiga oss en ny dörr. Vi har kvar kontakt och sånt. Alltså så att vi, man hade mixat bordet här. Kommer du ihåg? Ja. Det här var, vad heter det, mitt bås. Där vi hör den. Jag tror det finns märken säkert fortfarande på golvet. Där den var. Ja, det här ser man märkena. Exakt här var mitt påse. Och sen satt vi här, precis här bakom. Här hade vi mixerbordet. Ja. Eller hur? Så förstärkarna här. Och sen hade vi också en soffa där, om inte det är samma. Våra föräldrar kanske inte höll på med musik, men vår uppväxt är ganska mycket så. Alltså våra föräldrar trodde att vi skulle flytta, att det skulle bli bättre i Chile och att vi skulle åka tillbaks. Därför gick vi i en spansktalande skola. Det fanns mycket så här konstnärliga människor som kom från Sydamerika. Inte bara Chile, från Uruguay, Bolivia och Peru. Och som bodde i området på den tiden. Familjefestivalen fanns i Fittja och så man uppträdde så här med folkdanser och vi åkte runt och dansade så här cueca och såna här olika grejer. Så att vi har haft det med oss hela tiden och sen mycket av den chilenska folkmusiken också. Mm. Som Violeta Parra, Victor Jär, alla de här grejerna som man höll på. Till exempel så här, under början av 90-talet när Lasermannen gick liksom runt i Sverige och väldigt många personer kände sig hotade och Ny Demokrati ställde upp i valet, då var det väldigt många personer från Stockholms förorter med människor med annan etnicitet som ville problemformulera det här. Man var ganska frustrerad och kanske rädda. Och då var ju Latin Kings där och i låtar som till exempel Snubben kunde liksom spegla den här verklighetsbilden som kanske inte riktigt kom fram via journalister i breda mainstream medier här hemma. Och sen hade vi den situationen igen då
då Salla fortfarande är aktiv med musiken i Redline tillsammans med Masse. Då ungefär runt år 2008 då Sverigedemokraterna ställde upp i valet och väldigt många personer av annan etnicitet än svensk kände sig återigen oroliga och behövde liksom problemformulera sin samtid. Ja, men då är Redline där och gör det här genom sitt urval av artister som de producerar. Vi har Mohammed Ali, vi har Carlito, vi har Labyrint som kommer efter det. Och kan återigen vara de här som hjälper till att föra fram vissa röster via musiken. Det var vår första låt vi skrev det när vi var 15 år. Det är en klassiker och jag vill att varenda jävel hoppar. Så gav jag mig en hårdsteg. Men jag vill inte ha flåg så jag sa ursäkta. Till en för tjej. Min stummen hade rätt gått upp sin sprut. Men nu jag var rädda. Stummen tog det, han var cool. För han hade en pistol. Kom igen! Stummen tog det, han var cool. För han hade en pistol. Kom igen! Problemet vi hade på den tiden, det var att vi bodde i Fittja och gick i Albyskolan och hängde mycket i ungdomsgården i Alby eller här i Norsborg. Och varje gång man åkte tunnelbanan så fanns det poliser som antingen i Alby eller någonting som kollade ungdomar i vår ålder. Så här, om man hade kniv eller om man hade droger på sig. Så man blev ju van efter ett tag att det var vanligt så att man blev kollad. Tills vi började åka lite utanför området och märkte att de inte alls gör så i andra områden. Eller att man fick ju andra kompisar som man gjorde musik med som inte bodde här. Och de kände inte igen sig alls liksom det vi berättade eller det vi skrev om på låtarna. Samtidigt hände samma sak i andra delar av Sverige. Andra storstäder och sådär. Och andra förorter här så råkade ungdomar ut för samma sak. Det, folk i media till exempel, eftersom de inte är uppväxta med det. Då trodde, alltså de trodde på den tiden att vi ville att det skulle vara som i USA. Att vi överdrev saker och ting. På den tiden så folk ofta till oss att men gäng finns ju. Det finns inga gäng i Sverige. Det finns ju inga blood och crips som det finns i LA. Men sen några år efter fanns det ju alla de här MC-gängen och alla de här grupperingarna. Det var bara att det inte hade liksom fanns i hela Sverige. Eller att det inte hade börjat drabba resten av Sverige på något sätt. Men visst fanns det hela tiden. Alla de här sakerna som vi snackade om. Så ja, det var så i början bara att folk inte... de trodde att man överdrev. Men det var så det var. Liksom. Vår verklighet här ute var ganska mycket som texterna var. Samtidigt försökte vi hålla det ganska... att det skulle ändå vara så lättsamt och mycket humor i första, speciellt första skivan. Det var där någonstans man började märka och vakna upp lite, alltså hur saker och ting var. För mig var det lite av en slump faktiskt, alltså att jag började hålla på med musik. Det var ju när jag gick i grundskolan så visste jag inte vad jag skulle bli egentligen tills jag fick en lärare som var konstnär. Så, och jag gick i spansktalande klass då, eller skola då. Och ja, det var en väldigt bra lärare som såg liksom vad alla i klassen hade för talang och så. Och han tyckte att jag var duktig på att rita och så. Så han uppmuntrade mig att börja måla med akvarell, med olja på duk och så vidare. Den första skivan så var det var mest att vi gjorde den på skoj. Alltså, allting var så slumpartat. Från att det var vår hobby som vi hade till att... att det bara att vi var med i någon rap-tävling helt av en slump så för att några kompisar till oss rekommenderade oss och vi var med i sista stund. Det blev nästan så att vi inte ens var med där för att vi hade ingen musik eller instrumental till för att kunna vara med. Där träffade vi Gordon Cyrus som hade en studio som bjöd in oss och göra fler låtar. Sen började vi spela in men vi tänkte ju inte, vi hade ingen skivkontrakt eller något så vi tänkte inte att det skulle släppas eller någonting utan vi ville mest göra låtar och sen skulle vi, tanken var att vi skulle spela upp det för våra kompisar bara. Kolla vad de tyckte om vår musik. Så ja, så det var väldigt så här slumpartat. Alltså. Nej, alltså 90-talet menar du? Det är fel ut. Ja, 80-talet bodde vi i Forvägen där borta. Vi bodde där till, det måste ha varit i slutet av 80-talet i så fall, 89 kanske. 88, 89 flyttade vi in hit och sen bodde vi här lite längre bort. Ja.
Vi hade två hundar också, så jag var tvungen att ta hand om båda hundarna när Salla Köpe flyttade ut. Ja. Så jag gick runt här i Fittja med två stora rottweilers. Och det var inte lätt, för de vägde 55 kilo styck, så jag gick runt med 110 kilo. Ja, det fanns tre fotbollsplan här förut. Alltså, det fanns en liten där jag spelade när jag var så här runt 7. Och sen fanns den i mitten som man aldrig använde, och sen fanns det den stora här. Leo heter han, va? Ja, en chilenare som heter Leo som hade en kiosk. Och så fanns det ännu tidigare, det fanns en stor scen här som brann upp, tror jag. Eller först fanns en liten scen, sen byggde de en jättestor scen och sen brann den upp och sen vet inte vad som hände. Vi startade Redline för att vi ville släppa musik som inte släpps annars, eller artister som inte får en chans. Det har alltid varit viktigt för oss att ta fram de röster som inte får höras, och ja, bra hiphop helt enkelt, som inte nödvändigtvis ska vara kommersiellt, eller som man ser på utveckling till exempel i USA, att hiphopen har blivit så här annorlunda än vad den var på 90-talet. Den är inte lika politisk eller någonting, utan den är bara kommersiell och någonting gemensamt med poesi i texterna längre. Utan det är väldigt så här förenklade låtar som görs nu. Och det är det som går hem där. Men här i Sverige har vi lyckats hålla fokus på texterna och på produktion och allt möjligt. Liksom, att folk gillar kvalitet fortfarande. I januari åker vi till Chile. Vi ska åka dit 5 dagar och sen till Kuba i 5 dagar därefter. Och meningen där är att vi ska kolla efter möjligheter och samarbeta med folk där och ha någon slags bas. Göra egentligen den idén som vi har fått att funka här i Sverige. Jag nypar mig i armen lite grann, för att det är fortfarande overkligt att jag får vara så nära någon som jag liksom har sett upp till och någon som har inspirerat mig och ändå byggt grunden för den musiken jag gör idag. Okej att rappa på svenska liksom, för att jag hade lyssnat mycket på Fugees och sådär och rappat och på engelska som jag inte förstod ett ord av egentligen, utan jag bara härmade liksom vad de sa. Men när Latin Kings kom så förstod jag såhär, fan, det här kan jag också göra. Jag förstår ju vad de säger. Jag känner mig väldigt välsignad att jag bara fortfarande än idag är här i Redline-studion och får andas allting som skapas här. Och får titta på väggarna och kolla vad som har skapats innan jag ens kom hit. Jag är väldigt välsignad. Tack. De hade stängt insläppet, knäppte mina fingrar. Tängde mig till baren, knäppte dem igen. Börja blanda min drink. Vi får allt som vi pekar på, Richie Rich. Allt som vi pekar på, Richie Rich. Hör med henne när jag går för så de ser. Knäpper finger varje gång vi entrer. Så när man var liten och man valde glass, grävde genom lådan i en kvart. Måste inspektera hela sortimentet. Sorter och smaker är från flera jävla kontinenter. Vi har haft Pocahontas och prinsessa Jasmine.